Här har vi den nya lantbrukarens gödselstuka utlagd här i början på april. Nu ska vårbruket börja. Den brinner, precis som bonden brinner för sitt jordbruk. Här har han en yta med gräs som han aldrig harvade upp. Man undrade varför harvade han inte upp allt. Det var inte professionellt, men det var det. Det fanns en tanke bakom. Nu ska jorden bli bättre med maskar och organiskt material. Nu är det en riktig bonde här som tar hand om min åker. Det kommer bli skitbra.